Jag har bjudit in Kaj och journalisten Stefan Lisinski. och Som ni säkert har kunnat följa så dömdes Kaj till livstidsfängelse för rånmord i Karlamark 14 april 2004. och frigavs den 15 juni efter fyra resningsansökningar. Vi ska få höra mer om den här historien, men jag tänkte vi ska göra en kort tillbakablick eller resumé. om om. vad det handlade om. Det var i april 2004 som en man hittades mördad och hans bror svårt misshandlad i Kalamark utanför Piteå. Kaj dömdes av både tings och hovrätt för bland annat mord till livstidsfängelse. Nästan uteslutande baserat på huvudvittnets uppgifter. Sedan dess har han fört en kamp för att få resning och bli frikänd. Mm, och då tänkte jag att vi skulle titta lite grann på hur det lät i TV4 Nyheter den här dagen den 15 juni när han blev frikänd. Julafton 13 gånger, 13 midsommarafton, 13 födelsedagar. Allt däremellan satt Kaj Linna i fängelse. Vad gör man när man får livet åter? Kan polisen hitta mördaren 13 år senare? Det här är TV4 Nyheterna torsdag. Mm, och här är vi. och Här sitter jag med Kaj Välkommen hit. Tack. Och Stefan Lisinski, journalist på Dagens Nyheter. Jag tänkte faktiskt börja med dig, Stefan. Mm. för Du är ganska ensam på den tiden, där du börjar fundera över... Det är någonting som inte stämmer med den här domen. Vad mm. var det som fick dig att fundera? Så? Nu är du ska man säga, rättsreporter. Du har stor kunskap kring ja, rättsfrågor. Men man behövde inte vara så utbildad för att förstå att det var en väldigt svag dom. Alltså det byggde ju på en enda sak, nämligen det här vittnet som påstod att han hade hört Kai prata om planer på en stöt. Det var i sig en väldigt konstig historia han kom med. och sen så fanns ju väldigt mycket med det här vittnet som vittnet gjorde att man borde vara väldigt kritisk och skeptisk till honom. För då är det så att man, du, du, En sån allvarlig dom som livstidsfängelse, menar du... bara där Att man lutar sig så på ETT, vittne, ja. ett huvudvittne? Och Det ska egentligen inte spela någon roll om det är mord eller om det är någonting annat. Nej. Men Det fanns annat, det fanns ju ingenting fanns inga tekniska bevis, som det heter och det fanns inte några vittnen som hade sett Mm. Kaj på platsen. Då, Så det var Och då ju började svag. du gräva i det här. Mm. Och man bara, det är en väldigt omfattande historia som nu finns att läsa om i den här boken. att ta ett liv. Vad hittade du om du skulle ta några nyckelfaktorer i det här? Alltså, det, den första frågan jag ställde mig var okej okay, det här är en svag dom, men, men betyder det att Kaj är oskyldig. Det kan ju vara svagt i alla fall. Mm. Eh, men då kunde jag ju också se... att det var, att det var nästan omöjligt för Kai att befinna sig på brottsplatsen. vid rätt tid. Det tid. var rätt En granne som hade sett ett par fötter sticka ut genom en och Kaj avslutade ett i det hus han bodde i nio mil längre bort. Och Fötterna skulle då ha varit... Den skulle ha varit mördarens, mm. ja. och det, det var säkert mördarens fötter. Men det var inte Kajs, menar du? Nej, han, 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 det var helt orimligt. Du, En mobilmast blev väldigt viktig för dig. Mm. Kan du berätta vad var det? Jo, Vi var väldigt nördiga. där. Vi åkte runt och mätte. Och, och, och vi ägnade väldigt mycket tid åt mobilmaster och var man kan koppla upp sig. och så så vidare. Det var nämligen så att Huvudvittnet hade berättat att han och Kai hade åkt till Kalamark dagen före mordet. Vittnet skulle på det sättet avstyra hela den här planen som han påstod att Kai hade. Mm. Kaj sa att den här resan hade uttagit inte ägt rum och vi kunde ju då se att vittnet hade talat i sin mobiltelefon och, och var uppkopplad mot master nära centrala Piteå alltså flera mil därifrån mm. och då blev frågan, gick det här ihop? Mm. och det var det vi försökte reda ut när det, när det är grävande journalistik av det här slaget då handlar det om att vara uthållig för du var som sagt ensam i början var det så, där så att du kände ibland att det här går inte Det har jag känt många gånger. Ja. på vägen. Alltså det, det här blev ju extremt länge, och det var ju inget som gick att planera. att det skulle ta så här lång tid. Nej. Eh, men, Fyra resningsansökningar. Ja, tre riktiga. Och, och tre två, två avslag. Och det nej, men det var, kändes som att mm. nu går det inte. Du fick hjälp på vägen sen, och det fanns mm. andra personer som var mm. övertygade om Kajs. Oskuld. Eh, Kaj, du har hela tiden nekat. Du, eh, vi satt och pratade lite innan. Du kanske hade ett utseende emot det, att du ser lite sådär, eh, tuff och... liksom, du vet, eh, ja, att, Kan det ha spelat roll, tror du? Att poliser folk genom hela rättsapparaten har blivit provocerade av din person? Det kan mycket väl ha spelat roll. Mm. Inte för att det ska spela roll, men tror du Nej, det... men jag tänkte på det redan då när det begav sig. Men jag tyckte inte att jag behöver rätta mig efter sådana normer överhuvudtaget. Du har inte velat ta permission. Nej. Det har varit stenhårt från din sida. Varför? Av flera orsaker. Men dels det är att jag vill inte ge dem en chans att tidsbestämma mitt straff. Jag har bestämt mig för att inte göra det. Och det kan de kanske göra då om jag har haft permissioner. Mm. Och för det andra så var det inte speciellt lockande att gå omkring på Åhléns och McDonald's med massa vakter. Du ville bli fria, Det var det som var det absolut viktigaste. Mm. Mm. Eh, 13 år. Eh, du nickade när du hörde eh, uppräkningen av julaftnar mm. midsommaraftnar och allt möjligt sånt. Där. Det finns barn med i bilden. också mm. som Du har missat deras mm. barndom. Tre barn. Mm. Ja, det blir ju 3 tre gånger 13 fler mm. födelsedagar och julafton. Mm. Allt Hur tar man igen det? Det går inte. Det går inte. Nej. Nej. Så nu träffar du vuxna ja, precis. barn, kan ja. man säga. och ni får försöka hitta varandra. Ja, utifrån idag. Mm. Men jag var på bokmässan och jag satt och satt lyssnade på ett seminarium. som hölls. Och På första raden så satt de som har funnits där hela tiden eh, under alla de här åren. Din bror, mm. eh, din syster –som var övertygad om att du skulle sitta här en dag, sa hon till mig. Ja, och, och, och inte minst din nuvarande sambo. Ja. –Berätta, Hur träffades ni? Ja, vi träffades i fängelset. Hon, ju, hon var ju anställd av kriminalvården som eh, lärare. på lärcenter. Mm. Och Jag ville plugga spanska, så att eh, våra vägar möttes där av alla ställen. Och, eh, Ja, det finns en historia. där. Ni men... blev kära. i varandra. Ja, precis. Ja. Och hon sa till mig att, att hon var tvungen att sluta. för ja. Det kändes inte bra. att vara kvar nej, där. kvar ja. Vad betyder det här? Ja, För mig betyder det allt. kan Jag säga. Det, det, jag har ju träffat en fantastisk kvinna som jag vill dela resten av mitt liv med. Mm. Så att det, det går inte mm. att, att mäta. det heller. Men du som har nog varit med om det här, att inte bli trod, och hela den här eh, historien. Kunde du släppa in en annan människa i ditt liv på det sättet och våga lita på, på henne? Ja, nej, det har aldrig varit något problem att kunna lita på människor. Det nej. Nej. har inte hängt ihop med det här nej, nej, överhuvudtaget. Nej. Kan du berätta, när ni två träffades första gången, hur var det? Det är vad alla drömmer om som sitter inne på livstid, att det finns någon där ute som ska börja slåss med ja. bra vapen. Ja, jag, hade ju, jag och min syster Carita vi hade ju en diskussion om hur vi ska liksom komma vidare. Och det, det var liksom oundvikligt att vi måste ju få med media på något sätt. Att de får upp ögonen för det här och börjar ja, skriva om det. helt enkelt. Och det skulle också innebära att de som har gjort det här mot mig de domare och åklagare domare, poliser, de får ju lite grann ögonen på sig istället. Så ja, Vi hade ju en önskelista. och Högst upp var ju de stora medierna. SVT, TV4, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. stort sett. Så att, eh, vi började högst upp. Och vad hände när du träffade Stefan? Ja, han eh, bokade ju ett besök på Kumla och kom dit och hade väl med sig en fotograf. Och, eh, han hade en massa frågor. Mm. Och det var bra. Ja, det tyckte jag absolut. Mm. Ja. Och bra, relevanta frågor. Mm. Ja. Vad, vad har du för relation till honom? idag? Ja, har vi någon relation? Mer? Ja, kanske. Alltså, jag respekterar ju honom fullt ut. Mm. Och, jag tror väl inte att vi delar väl inte Han spelar tennis, Men jag, tänker, han är ju jag spelar ju, padel. Han är ju helt central för att du sitter här. Ja, kan man nog säga. Mm. Absolut. Mm. Vad har du för relation? Det är Kaj. Mm. Är du opartisk journalist? Ja, det har jag försökt vara. Alltså, det första mötet... där i... På Kumla och väldigt många möten efteråt så var det väldigt så här yrkesinriktat. Mm. Handlade, Kai fick stå ut med mina frågor. om Är det inte det här lite misstänkt? i alla fall. Och där. Och mm. det, det gjorde du ju, väldigt ordentligt. och var mm. mycket tålmodig. Eh, och nu efter att Kai har blivit fri så har vi för första gången kunnat träffas under lite mer avslappnade former. Mm. Ja, käkat middag och så där. Mm. Men, men under alla år på så var det ju väldigt... Ja, Det, var, det handlade om fallet, så att säga. Mm. I en domstol så måste man Då är det inte viktigt om en person har begått det här brottet. eller inte utan Det måste gå att bevisa att en person har begått ett brott. eller hur? Mm. Ska så. Eh, och att Man kan inte döma någon där det inte finns bevis. Eller frian ja. mm. eller frianfälla mm. Hade du det för ögonen hela tiden att du inte funderade över om det var så att Kai hade begått det här, utan du ville titta på den juridiska processen. Eller kände du direkt att det här är omöjligt, han är oskyldig? Jag tänkte inte bara på den juridiska processen. För mig alltså, så kan ju kanske advokater och så ska de tänka. Mm. Men jag, för mig var det också viktigt. Jag, jag ville känna mig övertygad om att Kai verkligen inte hade gjort det här. Mm. Om jag skulle engagera mig. I det. Mm. Och det var ju som sagt det jag kom fram till då när, ja, det höll ju inte med. Hur, hur snabbt kom du fram till att du... Det tog ett antal månader. Mm. Eh, Och jag ja. undrar, varför fick polisen, tror du, ögonen på dig? <laughs> Vad var det som gjorde? Nej, det som var, det var ju det att de började med en person. Han var utpekad av det här överlevande brotet. Den. En helt annan person. Ja, mm. sen blev det lite katten på rottan. och Till slut hamnade de hos en, en person som hade påstått en massa saker om mm. mig. Då. Och den personen, eh, säkert tänkte de väl då poliserna, han har ju ingen anledning att ljuga så att det måste ju vara sant. Och de efterforskade väl aldrig då den frågan, har han anledning att ljuga, har han anledning att skylla på mig. Den frågan var ju faktiskt väldigt relevant men de utredde aldrig utan de bara utgick ifrån. Mm. Har du haft otalt med polisen, så att de liksom nej, hade nej, dig liksom under uppsikt? Nej, det var nog snarare så att det här nyckelvittnet blev lite gisslan i sin egen lögn. När han försökte lura sin, sin vän. Jag minns det just på bokmässan igen att din bror sa att om det nu... Eller rättare sagt, den här personen som har begått det här brottet för det är ett mm. väldigt bestialiskt mord, går i så fall fri där ute någonstans? Och han reste också frågan, varför gjorde man ingen psykiatrisk undersökning av dig? Ja. Och det gjorde man inte heller. Nej, jag undrar om de tänkte att det enda svaret som kom ut därifrån det är bara det att jag är fullt i mina sinnes fulla mm. bruk. Och det ligger ju inte dem i, i, i händerna precis. Mm. Men det går då en person där ute någonstans. Och då sa du Stefan, det blir nästa bok. <laughs> ja, jag skulle ju gärna vilja skriva den boken. Mm. Jag kommer ju inte kunna lösa det fallet. Jag... Det är ju polisens uppgift faktiskt. Ja, det är ju det. Mm. Och polisen verkar inte så intresserad. Och vad beror det på att de inte är intresserade? För att eh, de här ursprungliga poliserna som jobbar med det här gjorde ju ett dåligt jobb. Åklagaren gjorde ett dåligt jobb. Och eh, om man börjar rota det där så kan ju, Det bli väl en lojalitetskonflikt för de poliser som idag skulle... Men det, för en som lyssnar utifrån det låter det inte klokt. Nej, det kan Då man kan tycka. kan ju, om jag menar rent teoretiskt skulle det kunna hända igen. Ja, absolut. Mm, om, man om man har gjort en sån sak så skulle mm. man mycket väl kunna göra det. Man kanske rent av har gjort det också under årens lopp. Jobbar du på det här spåret? Ja, alltså, så gott jag kan. Men, men det, det finns ju en gräns. Jag, jag, jag åker ju inte ut och håller förhör med människor och mm. sådana där saker. Men jag, jag har fått en massa tips under årens lopp som jag har försökt att kolla så bra jag kan. Och, det är många saker man funderar över. Kajna, det här att få avslag på en resningsansökan, hur känns det? Vad händer då? Ja, det som händer med mig är ju att jag vill ha det sakliga skälet. Det är så jag fungerar. Inte så att du bara bröt ihop? Nej, och... men alltså, när jag väl har läst det sakliga skälet och liksom anser att det där är bara svammel, då blir jag ju arg. Så och då det... liksom tar du sats igen? Ja. För så har det varit hela tiden. Ja, ja. Att det har nästan triggat dig att mm. du liksom ska vidare. Ja. Mm. Varför har du fått det ifrån? Ja, Det måste vara från födsel och vana, för vana. Mm. Du ger liksom inte ett upp där, där inne? <laughs> Nej, alltså, hur kan du ge upp? Nej. Du kan ju inte ge upp ditt liv. Det, det går inte. Du nu har eh, du och Petra bestämt er för att... Eh, eller ni har redan flyttat. Ja, du är ja. på Sverigebesök. Ja. Och ett nytt liv. Är det någon slags bitterhet ifrån, när, som du känner när, mot Sverige? hela det och Nej, absolut här systemet Nej, har... nej alltså, Sverige är ett fantastiskt land. och Jag mm. har inga sådana känslor. Mm. Det är det snarare så att eh, nästan alla svenskar skulle kanske vilja göra det jag gör. Mm. Men, eh, nej, men, mm. Jag kommer väl tillbaka. Och ni ska nu, du, ska öppna en, eller du har kanske börjat redan. Du satt och fnulade och läste mm. eh, en massa saker där mm. inne på fängelset. Du läste bland annat om skorpioner. Ja. Vad läste du då? <laughs> Nej, det var en artikel där man listade de dyrbaraste vätskorna i världen. Och högst upp där kom skorpiongift, som är väldigt attraktivt för läkemedelsindustrin. Vad har man det till i läkemedelsindustrin? Ja, det är flera diagnoser som den. Mm. Eh... Och då ska man mjölka skorpioner. Det, är ja, det du måste ju du på något sätt. Ja. Va? Ja. Och det vill du inte avslöja här, Sarah? Nej, det, hem, nej. Till alltså, det kan väl andra lista ut i så fall, men de behöver inte ha min hjälp till det. Hur många skorpioner har du? Nej, jag har inga. <laughs> nej, du har ingen. Det är liksom i sin linda, alltihopa. <laughs> ja, herregud. Du, alltså det, först måste du ju ha liksom tillstånd av mm. eh, där mm. på ön att ta in den här farliga, nya biologiska varelsen. Mm. Men eh, nej, jag räknar med att man ska behöva kanske upp mellan 10 000-15 mm. Och De får ju inte komma loss. Inte en enda. Nej. Nej. Den här Spanskan som du har plugat, som ni båda talar ja. så har det ju kommit i väl. Nu. Ja, de pratar ingen Men engelska. Hur gör du nu med, med det som, som jag skulle tycka också är det sorgligaste i hela den här historien? Det är ja. ju dina barn. Ja. För, för Där har du ju tappat en så stor del av deras uppväxt. Hela deras uppväxt. Mm. Har de varit hälsa på? Kan du liksom försöka varit... hitta dem igen? Ja, de har varit nere och hälsat på, mm. alla tre. Och de, så som, om jag fick önska skulle de stanna där nere men mm. de är välkomna och de lär nog säkert dyka upp fler gånger. Mm. Och, ja, det är ju det är en märklig situation som det är. Så att, eh, vi får ju umgås som vuxna helt enkelt. Vad känner du när du rör dig fritt nu? Vad är det för känsla när man sitter inne så måste man be om tillstånd för att gå på toaletten för att göra precis mm. allting. Ja. Vad är känslan när man bara går ut och rör sig Ja, det är ju oerhört härligt att, att, att vara fri. Det, det är så. Och jag kanske känner det mer än gemene man då, mm. för jag har ju en relation till motsatsen. Att en låst dörr är inte en låst mm, man kan öppna mm, den. Precis. Mm. Och det är också så att Jag tänker att folk kommer fram till det, folk tittar på dig. Mm. Vad, vad, vad känner du av att du har blivit känd, först som brottsling och nu som friad? Ja, Det händer ju... Så gott som dagligen att folk kommer mm. fram och vill eh, hälsa och gratta. Och mm. tycker Det är underbart. Mm. Ja. Det här med att, att eh, få till en resningsansökan och sen dessutom få den beviljad... Eh, på det här seminariet så, så sa det, var advokaten, som ju har engagerats. Du har haft en mm. fantastisk advokat mm. det så, som har gjort det här eh, på egen bekostnad. Eh, det är, man måste vara en sekt runt en sån här person. Vad betyder mm. det? Nån av er som kan ja, förklara vad han menar. Men, äh, jo, men man, man kan ju känna sig som en sekt, för att innan man lyckas så är det ju egentligen ingen som tror att, att det här är någonting. Ut, nej, att det är på måste riktigt. Utan, peppa då, ja, och då framstår man kanske som någon fanatisk sekt som håller på med mm. någonting väldigt konstigt. Utan Det är först dagen då Kaj beviljades resning, det var den 29 december i fjol. Då vände allt. Då helt plötsligt så ville alla prata med kaj och pr pr prata med, mm. ja. med, med mig också. Så där. Så att det... Var det även så att bland dina kollegor så tänkte man att vad håller du på med? Ägnar så mycket jo, åt men det, det är klart. Men det hade mm. kanske jag också tyckt om det var någon annan. Men, så jag förstår det i och för sig. Mm. Men du kände till slut när du inte var ensam längre att det var väldigt skönt att ni blev fler? Ja, visst, man absolut. kan tänka sig att du ville vara den som stod där och sa Men det var ett förtjänst. Ja, det var min förtjänst mycket. Men, ja. men, men att det var fler var bara bra. Ja. Det, det, så måste man se på saken. Mm. Mm. Och din objektivitet, har du fått eh, prata med dig själv lite grann kring det? För Man kan ja. ju lätt bli känslomässigt inblandad. Ja, i absolut. Jag sa, det, det var något av de första jag sa till Kaj, att om jag hittar någonting som visar att, att, att misstanken ökar mot dig, då kommer jag att skriva det. Mm. Jag är inte ditt ombud, Nej. utan jag är, måste vara en journalist. Jag måste ja. ha lojaliteten hos ja. läsarna. Men Kaj hade inga problem med det, och jag har inte hittat någonting sånt. Men Det var väl egentligen därför vi sökte oss till Dagens Nyheter. Också. För det var ju just objektiviteten mm. som var värdefull. Mm. Du vad var det första du gjorde när du blev fri? Käka en god middag. Var det första en god middag. Ja. Och vad, vad åt du? Entrecote. En en mm. ja. mm. Lycka till med din skorpionfarm! Ja, det låter så, nästan så där surrealistiskt ja. att du ska sitta och mjölka skorpioner. Man vet aldrig Nej, du... hur det går. <laughs> tack båda två för att ni kom hit. Att ta ett liv är bokens titel.